nummer 5 Davenport och vi får 6 ekipage till start. Med 7 Karna Solero. Kortare galopp inledningsvis för ett HM:s Goofy. Körning om täten 6 Matcham pressas in i den första svängen av 7 Karna Solero. Vi har haft galopp för nummer 2 Konrads Annette. Galopp nu för 7 Karna Solero. Som i spetsstriden galopperar bort sig. Då har vi 6 Matcham där framme i täten. Följt av 4 Come On Eileen. Där bakom är HM:s Goofy 8 Ted Trott. På väg upp för att passera 500 meter kommer till halvvarvet där. Kilometertiden är 1.14,6. Snabbt inledningstempo. Först fram i andra spår med varvet kvar. 8 Ted Trott. Som tredje 4 Come On Eileen. Där bakom som fjärde är HM:s Goofy. Sedan är det en jättelucka ner till nummer 2 Konrad Sanett och nummer 7 Karna Solero. 6 Matcham där framme i täten, den stora favoriten med nummer 8 Ted Trott på utsidan. Bakom tätduon följer 4 Come On Eileen. Kommer upp till att passera 1000 meter vid varvar på 1.15,4. Alltjämt väldigt bra fart på tillställningen här när 8 Ted Trott återigen kliver upp utvändigt om 6 Matcham. De här två är före nummer, så galopperar nummer 8 Ted Trott. Galopp för 8 Ted Trott. Då är det 6 Matcham som lämnas där framme. Nu galopperar också nummer 4 Come On Eileen. Det innebär att 6 Matcham har 60 meter ner till nummer 1 HM's Goofy. Vid upploppets början så har vi nummer 6 Matcham som är ensam på plan. Det är med 100 meter kvar så är det Erik Adielsson och Svante Båt som kommer att inleda den här tävlingsdagen. De gör det tillsammans med nummer 6 Matcham som kommer hem på preliminär segertid. 1.14,8. Ja, vi segrar den klar i lopp 1, det blir nummer 6, Matcham, körd av Erik Adelsson, tränare av Svante Båt, ägd av KB Capulus Horses, Kullavik, uppfödare M-Stables AB i Sigtuna. Segertid 1.14,8, vilket är nytt.